en härlig utmaning direkt här med rivalmöte Brynäs imorgon och sen hemmamatch inför väldigt mycket folk här i Leksand. Hur ser du fram emot matcherna? Nej, det ska bli superskoj. Jag kommer ihåg hur det är att spela mot Leksand och jag vet hur fansen är. Så, nej, det är, äntligen får man ha det på sin sida.